Hjärtligt välkomna ska ni vara här ikväll här till Gunilds kyrka. Och jag vet att vi kommer att få uppleva någonting fantastiskt här ikväll. Det här 13-dagshelgens budskap kommer att framföras ord och ton, sång, musik och agerande. De som finns med här och agerar idag kommer att med hela sitt register få oss att uppleva vad som hände den där gången när de vise männen kom för att hylla det lilla Jesusbarnet. Vi ber Gud att Gud finns med oss med stillheten och närvaron denna kväll. Och nu vill jag överlämna till Agneta som ska berätta lite mer om det här verket. Ja, vad roligt att det har kommit så mycket folk. Jag tänkte bara kort berätta vem Karl Orff var. För att det här är skrivet av Karl Orff och Keetman, en kollega till honom. Han var kompositör. Han föddes i slutet på 1800-talet och dog 1982, tror jag. Och har ni inte hört det mest berömda av hans verk som heter Carmina Burana? Om ni inte har hört det så måste ni göra det. Det är ett fantastiskt verk. Och Orff, han utvecklade en pedagogik som gick ut på att skriva musik så att både barn och vuxna kunde vara med och spela. Och vi har både barn, ungdomar och vuxna som spelar här. Och det är jätteroligt. Så att nu ska ni få höra Karl Orff och Gunild Keetmans tolkning via oss då av julnattens händelse. Och vidare till konungarnas återkomst. Thank you.
Anna får en fånga nu. Ja, jag fick precis in det sista lammet. Det är kallt i natt. Vi tänder en brasa så vi kan hålla oss varma. Ja, och så slipper vi vilddjuren. Jag är alldeles stel om händerna. Kom närmare elden då. Vad är det som händer? Lammet kommer inte till ro, hundarna skäller. Vad ska det betyda? Det var säkert inget. Kom så sover vi. Försvinner in i himlen. Nu är de borta.
Det här var ett under. Vad var det ängeln sa? Att idag den frälsare blivit född och detta ska vara tecknet att vi ska hitta ett nyfött barn i en krubba. Kom, så går vi dit. Vi tar med oss det bästa vi har. Ett lamm, mjölk. Honung och ulliga skinn. Men fåren då? De lämnar vi i Guds hand. Vänkna för det lilla julbarnet. Vi sjunger något. Ja, det gör vi.
Titta på Maria när hon vaggar sitt barn. Vad vacker hon är, va? Och Josef ser så glad ut när han står bredvid. Det som händer. Det kommer en massa folk hit. Thank you.
litterär. Nej. Det är de tre heliga konungarna från Österlandet. De har följt stjärnan. Ja, men vi var i alla fall först på plats. Där är Kaspar, den första konungen. Nu går han fram. Säcken är full av guld. Åh. Det där är Melchior, den andra konungen. Nu går han fram. Han har en omlindad hatt. Det är en turban. Han är därifrån. Men vad gör han nu? Han kastar sig på golvet. Det är för att hylla gudbarnet. Vad är det för något? Myrra. Det tycker nog barnet om. Och Maria också. Nu går de fram för att hylla gudbarnet. Om jag var kung så skulle jag tagit med barnet, jättefina kläder, köpt ett slott till Maria och Josef hade fått en supermodern snickarverkstad.
Det är omöjligt. Varför det då? För att det är Guds vilja. Titta, hur mycket änglar det är. På taket, på golvet, de tittar in genom fönstret. Och musikinstrument har de. En vaggvi. Nu sjunger de och spelar för barnet. En vaggvisa. Då är det vi som är tysta. Thank you.
är egentligen kläderna som gör mannen. Och då känns det väldigt bra att få stå här i kväll faktiskt. Och få vara man för din enda kväll. Det är helt underbart. Ni kan föreställa hur helt jag går dessa kläder. Mina kyrkorådskollegor er och jag vill då tacka först och främst Agneta och alla hennes små skådisar och hela, om man får lov att säga, orkesterdiket och våra två körer. Men speciellt då, och så Kenneth. Ni såg vilket fint hus han hade och ljud. Och Anna var mycket bra man. Men hon har ju betalt sig när hon var bort. Ja. Vill du ursäkta? Agneta, det är tack vare dig att vi står här idag. Det är du som kom hit in. Det är du som har raggat på... Förlåt? Jag har fler idéer. Ja, jag har en mig. Och det är du som kom hit in och det är du som har raggat folk. Och allra flesta är du här från församlingen. Jag lånat ett par tre stycken i närområdet. Och de jag beundrar mest, trots att de är ungdomarna då, så är de gamlingarna som då inte har spelat på 30-40 år. Och det är hon lyckas få fart på dem och de spelar så fint. Det är tack vare dig. Det är en grej jag inte har lyckats riktigt med och det kanske jag får säga också när alla församlade. Jag fick bara ta på två vismän. Det var lite kort. Men jag kommer att sätta lite. Och min förhoppning är att om hon får en riktigt lång applåd så kanske det kan bli en pris något annat också. Vi får se. Som grädde på moset så har flöjtarna i orkesterriket där tyckte att du skulle ha lite mer blommor. Nej. Jo. Det blir festen, jag vill bara säga det. Ja, Agneta, vi har samman vill också överräcka när jag kommer att bli engagemang. Från kören och musikerna, skådespelarna och berättaren. Så vill jag önska er gott god fortsättning på helgen och kör försiktigt hem. Jag skulle vilja passa på att få tacka vi alla jag känner har fått sitta här och få uppleva det här underbara och vilket otroligt jobb ni har gjort allihopa. Och nu att få ta med sig det här hem, för det var verkligen mycket stämningsfull 13-dag. Tack snälla ni. Tack.